Henke, nu har ju bandet gjort saker själva idag. Tyckte du om det då? Gjort och gjort. Tyckte även mest ogjort. Vi säger så. Bortsett från min onda ljumske och att jag lite småförkyld så... Kan jag tolka det där som att du inte tycker att de har gjort ett särskilt bra jobb? Vilka? Vand och vand. Här kommer ett parti. Ja, Peter, nu har vi lagt hi-hatten. Nu är det bara resten kvar. Ja. Virvel kanske. Ska vi börja med virvel? Ja, virvel. Första låten gick ju väldigt bra, tycker vi. Andra låten gick väl sådär mindre bra. Tredje låten, den gick faktiskt bra. Man får helt enkelt spel tills man inte orkar längre. Jag tycker Peter var bra. Stabil tvåtakt. Tvåtakt i 4-4. Vi har nu hittat bevis på att Timmy Borgers skiva In Sorte Diaboli faktiskt är inspelad här i Skellefteå, i alla fall trummorna. Eller sådär. Ja. Bra. Känns jävligt bra. Jag tycker han får till fint flyt i grindet. Längta.